Final Vault får jag på... imorgon får jag in dem först. Jag vet att jag önskar dig lycka till, mannen. Och every time. Vi börjar med Patrick Lalim, eller Lalime. Masked Man. Basepack. Här hade vi en jersey på Alex Dubois. Ingen aning vem han är. Oj, fick inte vi den här gubben igår, någon annan där. Den scary. Han är småskrämmande alltså. Ja. Fy fan. Det ser ut som något från en... Det ser ut som han är den onde i den här barnprogrammet. Vad fasen är detta? Daniel Berthiaume. Det är någon gammal klassiker. Kan vara en Rangers-gubbe kanske. Vet du det, Mats, eller? Base. Jag vet att jag har fått pusselbitar på Ed Belfour. Men jag vet inte om det var från 12-13 eller 13-14. Ett till basepack. Gump Worsley, Immortals. Rangers gubbe. Vi har mycket kvar, Jörgus. Här har vi en auto. Någon med ett jävligt häftigt namn i alla fall. Storm Phaneuf. Detta är i alla fall från en ny case. Bara base. Masked Man, silver parallell på Tomasz Vokoun. Kom igen nu, Eddie. Var är du? Oj, här kommer något häftigt.
Ingen aning hur bra den här är. Cass målvakt i alla fall. Jag har bara sett en sån, en pad innan. Masked Men. Jävligt snygg i alla fall. Steve Mason. Ja, där kommer en annan ganska okej målis. Dominik Hasek. Hasek. Blä. Fan är detta? Big League debut. Rick Wamsley. Hasek, jag tar den. Haha, det var för sen glas. Nej, vi kan få den. Base. Bara basekort. Där har vi en Immortals på Bill Beveridge. Två paket kvar, kom igen nu då. Jag vet inte om vi har dratt alla hits. Jag tror fan med det. Base. Och base igen. Den sämsta boxen jag har dratt hittills kanske. Jag ska bara kolla om hur bra den Flyers är. För jag har aldrig sett den. Hem, hem, hem. Ja då du. Den här är numrerad till 9. Georgios. Det är 9-exare. Så det är inte fyskan. 9 är väldigt bra. Jag tyckte det, jag har aldrig sett dem innan. Är det någon annan som skulle vilja ha en